Bring the shine out of here, Ska jag sätta på låten igen, eller? Ja. Nu kör vi det. Snicka. Jag kan handla dig. Vad gör du? Vad menar du? Vad gjorde du där nere? Eddie. Eddie, kom hit. Ja. Kom hit. Ta den nu. Ja, tack. Varsågod. Oj. Nej. Inte fina i en färg. Jag skiter med mig söta i järnskott. Sätt på den igen. Bra. Vet att det är en parodi på av Katy Perry? Nej, det visste jag inte. En dag. En vind. Jag. Ska. En vind. Jag. Bra. Så.
Anh ta anh đúng là do mình khan nó tan rồi hiện tại hồ and then he left the pot off and then he put the pot off and left the can store no Fortnite. Var då? Bygga då. Okej. Ja. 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 Fortnite. Stop.
Krig alltså. Sniperskytt. Är det? Vet jag. Vem pratar du med? Jag pratar med. Ja. Med dig. Jaha. Jag menar, vem sa du det till? Med dig. Jaha. Hej, kan du sätta på den låten igen? Du, Eddie, kan du sätta på, vad heter det? Vad heter det? Men det kanske är nästan på att göra det sämst på Fortnite igen. Nu ska han på en... Nu kör jag det här nu. Andy. Kanske är nästan på att göra det på den låten igen. Det gör det sämst på Fortnite. Det gör vi samma. Nu kör vi till.